Okay. So aparat heter monitor. Вот я бичу дер мониторинг по корректуру. Корректур. Боде, боде, макан се хельсо контроль, ок, ок шо бихандлик. Со хитильс би йобат ме унифер пар монадер ме аппаратен, со ви го бара, бара по позитив интрюк. Det finns en nackdel faktiskt, det är massa fördelar, men det finns en nackdel. Nackdelen är att själva designen av programmet kanske skulle vara bättre. Design, men den visar exakt, den visar rätt. Den behandlar fantastiskt. Men så ni får se, själva design ni får se. Så det, vet ni, men det finns olika apparater idag. Som har väldigt vacker design, massa blinkande organ och så vidare. Men den kostar över 100 000. Bara design tror jag kostar mer. Det här kan man säga mycket, mycket billigare. Så jag tycker och visar verkligen bra, visar rätt. Okej, men... Alltså, ni fått lite papperna, så det finns många möjligheter att visa. Först och främst man kan se hälsofunktioner av olika organ, svaga akupunkturpunkterna. Man kan hitta dessa allra svagaste akupunkturpunkterna som man gör behandling och sen man ser verkligen resultat på grund av programmet kan hitta dina allra svagaste punkter från hela kroppen. På grund av, vet ni, genom information, genom frekvenserna, det blir precis, man kan säga precision, eller vad heter det på svenska, precision är jättestark. På grund av frekvenserna återspeglar mycket bättre än kemiska olika parametrar. De exakt visar. Så därför att... Vi kan exakt, vi kan göra akupunktur, behöver inte bli kunnig inom akupunktur, utan du kan behandla akupunkturpunkterna. Men man kan även, det finns som kallas nickelpunkt, nickel, så du kan klistra elektrod dit och behandla den punkt och sen plötsligt din mage blir bättre, till exempel. Eller man kan behandla direkt på din plats. Som du har problem, man kan behandla på symptom. Det finns massa olika symptom som har sina frekvenser. Alla symptomer du kan välja. Till exempel om du har sömnlöshet. Så det betyder att vid sömnlöshet vissa brukar punkter som är dåliga. Så apparaten behandlar dessa punkter och du kan sova bättre. Man kan se på köpet här finns också färgterapi som man kan sitta och få behandling och sen få den terapi genom färgen. Det är bara som tillägg. Och man kan överföra frekvenserna på speciellt tillägg. Man kan lägga på så kallad ferromagnet. Vet ni, det finns olika sådana tidigare, det var magnet, olika magnetband. Ja, så olika. Och då kan man ta lite, riva bort lite små och sen sätta på. Och sen överföra den information som du behöver. Och sen kan du tejpa och sen få behandling hemma eller ligga i sängen och få behandling på de punkterna som apparat visar. Så du behöver vid den eller annan problem. Man kan exakt se hur påverkar på dig den eller annan kosttillskott. På grund av kosttillskott också kan man säga sina frekvenser. Och varför till exempel passar kroppen någon mat eller vitaminer eller mineral. Det beror på också hur bra
sinkronisering eller det finns resonans kan man säga. Allt är resonans. Bra mat, det betyder för dig, det betyder få bra resonans, frekvensresonans. Så därför genom frekvenserna vi kan kontrollera nästan allting. Även programmet har en sån funktion, till exempel en person gör hälsokontroll, andra person gör. Och så kan man införa hur passar de varandra, vilken resonans mellan dem finns också. Till exempel vissa, som programmet säger, om det finns 50% så räknas så det är redan bra. Mindre och under 50%. Men det är ni själva vet från livet att vissa personer känns jättebra med varandra, andra kanske känns mindre bra. Så fantastiska möjligheter verkligen att kontrollera allt. Programmet demonstrerades på många olika mässor och så vidare, som berättade, inte berättade, utan på deras hemsida tillverkare finns att när Putin kommer på en mässa så han stannade precis och tittade på det programmet, mer stannade kvar och tittade på. Så den användes, programmet användes inom sjukvården också. Men det här väldigt enkelt att använda, att man måste lära sig. Vi ska göra video. Det blir video till exempel de som ska köpa apparaten. Vi ska hjälpa med sån utbildningsvideo. Sen det finns också, vi ska göra, det finns sånt också. Kan man säga. Sånt ska jag visa. Allting man kan se genom PowerPoint. Så man kan, vi måste bara precis att allting man kan lära sig genom det här. Och sen som sagt, det blir också video. Till september vi ska göra också på svenska handbok. Men de som köper även nu så får redan på svenska program. Fast det blir bara dessa huvudfunktioner blir på svenska. Men på grund av här bara 700 akupunkter och punkterna, det finns jättemycket information. Så viss information blir på engelska. Men själva att hantera programmet blir på svenska redan ungefär om ett par veckor. Så det blir inga problem tror jag. Men som sagt, jag ska visa konkret med någon person. Vi ska ta någon fram, ja. Och vi ska göra vissa kammarsåtgärder och göra skanning och allt. Sen för att visa alla möjligheter, jag ska ta någon annan person som redan finns i programmet och ska visa vilka möjligheter. Men jag glömde säga att det finns möjligheter också att kontrollera paraziter och även ta bort paraziter. Men de som känner mig, som känner oss, vi alltid säger, vi ska inte döda någonting, utan vi bara stärka kroppen, det är kroppen som ska döda. Men om programmet hjälper till exempel att ta bort vissa paraziter, så immunförsvar blir starkare och det är också hjälp. Fast det är inte precis, vi ska döda nu. Som vanligt, alla som dödar paraziter kommer igen, på grund av att det handlar om miljö, det handlar om immunförsvar, det är det som det handlar om. Men det är bra att i alla fall hjälpa kroppen så immunförsvar blir starkare. Innan jag börjar visa praktiskt, har ni kanske någon fråga innan vi börjar?
Nei, alt er klart. Jo, hvem vi skal ta fram? Hvem vi skal ta fram? Du vil komme fram. Ja, okej. Här allting. Men jag måste bara säga att det blir filmat. Det blir filmat allting. Och det är många människor som ska titta på det. Är okej för det eller inte? Du behöver inte bli rädd. Du kommer inte filma ansiktet. Nej, nej, nej. Nej, nej, precis. Nej, nej, vi sitter här. Jag ska sitta här. Så där. Och vänta igen, jag ska först... Du vet, det är så där att... någon som kanske hörde att det finns också någonting liknande med våld som tysk känner ni. Ja. Och det här är mycket mer precis gissat, mycket mer. Och då oberoende det som är med våld, det beror, hur du trycker på, så det beror, ändras. Det här är till slut att det här det finns inte. Så, utan, det är riktigt. Ska jag se det. Så nu du kan visa precis. Ja. Så vi ska förbereda. Först vi sätter på höger hand. Om du kan ge till mig. Om du kan ta av klockan, tack. Nej, först... vänta, jag höger. Precis. Так, сидите с Валенией сюда. Ну, я мусте декалес. Ага, окей. Ну, окей. Ну, да, да. Сюда. Ну, линию. Сюда линию, окей. Det här är saltlösning som brukar användas. Så, tack. Och sen du kan med lunga roll. Sitta. Nu börjar det någonting. Så jag säger att... Men det är många apparater som man slutar. Så det här och sen... Ah, den ljusar inte, okej. Jag måste skriva. Du heter? Mikael. W-E-N-C-H-E. Vense? C-H-E. C-H-E. Och sen, okej. Namn, bara första bokstav. Bara första. S-namn. Det räcker. Det är så male. Nej, nej. Det spelar ingen roll. Vi måste bara titta. Din födelsedatum. Dagen först.
Altså da er det først, tiende. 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 Null. Få. Få. 1900. 51. 1900. 15. Ah, du er litt ungrig, ja. Ok. Nej, nej, vi ska göra en jobb. Tu la mossa starta o Quando baraglia il metro, scrisse il vestre. Io non chiedo. Ok, venta lì. Il mio apparato controllerà tecnologia migliore, fuori adesca in scrivna, come se ne scagliora scelva questo controllo, dove indrecnat den migliore tecnologia. För att det blir inte fel, kan man säga. Förstår ni? Ja, nu är det... Så. Он не дойдет термельную кору. Нора минута. Не по горскам, где-то 2 минуты унифер. 2 минуты сканик по гор. О, вайор аппарат. Суден, камасы, то фрам. Frekvenser från olika organ och akupunkturpunkter, så det går på grund av det med hjälp av frekvens, det går väldigt fort. Så samlar information från hela kroppen. Och sen vi kan bedöma. Sen, så nästa jag skulle vilja ta fram någon kosttillskott eller någonting som passar dig. Du använder någon kosttillskott, nej? Mm. Ja. Du har det med det någonting, nej? Nu ska vi se.
Jan, nu kā ko man, nu sās magnēziju finis ir to burk, nu kā to magnēziju. Окей, ну, det finns, kan man säga här, diagrammen, det är precis det på meridianer, vilka meridianer som är okej, de måste, och då vissa meridianer som är överaktiva, men vi får se nu hur fungerar dina organ och punkterna. Det är så där att det här visas precis det som är gröna funktioner, det är olika organ. Och man kan kolla, det finns hela kroppen här, alla organ. Ja. Och de som är gröna, så det är okej. Men vi kan bara, det finns möjligheter. Det finns möjligheter, kan man säga, välja bara de som har problem. Inte problem, utan funktioner som du vet. Och det är det som är dina organ som vi kan kolla. Och det är på första plats 72. Och det är ju mindre siffra, allt som är under 50, så det är okej. Ja? Och då betyder det här överfunktioner, över de ansträngda organ. Och först och främst kan man säga mjölkkörtlar, sen magsäcken. Och det är det som är största. Fast du har inte den, titta. Och det finns olika, det finns röd färg, då är det hyperfunktion. Det är dåligt, riktigt dåligt. Och sen det är också de två färger som den andra färgen. Ja, men sen funktionell stress. Och där du har två funktionell stress som har bröstkörtlar och magsäcken. Det är då som stress. Sen överfunktioner, överaktiverat, också här tiroid, källkörtel, sen tarmarna, en tvärsgående delen, sen trigeminus, det finns en nerv som kontroll, och sen övre delen av ryggraden och så vidare och så vidare. Så det, men som sagt, ingenting som är så dåligt. Ja. Så, men det finns, och det är precis övre funktioner kan man säga, och speciellt mjölkkörtlar och vad heter magsäcken. Och det är bland annat under magsäcken, nej. Men i alla fall det är övre funktion. Sen det finns vissa vilka risker kan vara risk. Och det är också inte så stora risker, det är bara paradontos till exempel. Det är, men risk är inte så stor, utan det här, nära till gröna. Men över 50, och då visas också olika risker. Sen finns också psykologiska, bakom psykologiska olika grejer. Sen meridianer, och då så titta. På grund av att det finns 700 akupunkturpunkter, och det som är jättedåligt, det är många människor som har dåliga. Men från 700, titta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, och då visas vilka punkter det är, konkreta punkter. Och det finns en del punkter som skulle förbättras. Och då apparaten också kan göra behandlingar och sen med tiden.
studenti so de vone modo me so ho dole da punto punto da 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 si da o do visas her ja sen ska vi se ja sen när vi går till boka när vi går till boka så vi kan titta och det det är din svagaste punkten. Så vi kan göra behandling till exempel just nu på den punkten. Och den behandling man väljer behandling hur många minuter. Och sen man kan efter till exempel några minuter titta hur går det, vilka organ förbättrades, vilka försämrades eller någonting sånt. Men i alla fall den punkten är den svagaste. Ja, och det står det på vänster sidan och den punkten. Den. Så vi borde göra, till exempel jag borde just nu klistra, det finns möjligheter att klistra elektrod på den punkten. Och sen finns, vad heter, på vänster sidan det är alltid på den. Men istället höger så man kan klistra på den punkten som visar apparaten. Som, det är den svagaste punkten. Nickelpunkt. Ja, nickelpunkt. Så egentligen, du kan jobba med triomet hemma med den punkten. Så du vet redan att den punkten som är mest som du måste, det är hjärtpunkt. Hjärtmeridian. Hjärtmeridian. Och det står här. Det är den här som gör ont. Det gör ont, ja? Ja, men det gör det. Aha. Okej, okay. Men i alla fall, vad heter den som apparat visade. Men vi får se hur passar det magnesium och vad händer i kroppen när du ska ta magnesium. Ja. Så jag lägger magnesium hit. Allt är på. Ja. Allt är på. Bra. Och sen när vi kollar hur magnesium passar det. Så titta, okej, tack. Så kan du ta upp den här fast med kameran? Man ser inte den. Men när du tar upp den, det finns det. Nej, hårt och den här. Ah, ja. Så den apparat just nu kontrollerar och dessa frekvenser när magnesium kommer till dig. Ja. Så vi får se hur det är bra för dig magnesium. Men det är så där att när man tar någon kosttillskott, det betyder inte att hela kroppen blir bra. Medan vissa organ blir bättre och vissa kanske kan rensas på grund av det eller blir lite sämre. Så vi får se nu. Ja, bra. Sen titta. Nu vi kommer nu expertsystem. Vi tittar igen så ser du det här påverkar inte så mycket på dina den övre, ja? Men
Vi kan införa. Vi kan införa på det sättet. Vi kommer hit. Och sen vi väljer. Det är idag 29, det gör de två. En, två. Och sen vi får se. Och det är precis som man kan införa. Först när du gjorde. När du gjorde den första analys. Och nu med magnesium. Och då kan man se hur förändras. Så egentligen, titta, när du gjorde 1844-1853, så grön, så allmänt tillstånd lite bättre, så är du grön på livet. På grund av att du hade guld, och guld är sådär. Men nu har blivit bättre. Och det betyder att vissa, till exempel, tiroid har blivit bättre, så är du när du åt magnesium, skulle du äta. Så tiroid, källköttet, det var 58, nu har blivit 50, så det är bättre. De är den också, magsäcken också lite bättre. Sen nerven förbättras. Så det vissa funktioner förbättras, vissa lite försämras. Men i alla fall man kan se här. Men man kan se även hur påverkar det på meridianer. Så titta. Så det visar, det kan man säga också meridianer, och då säger effektiv för 13 meridian och ineffektiv 11. Så i alla fall bättre, förstår du, för det. Så meridianer, vissa meridianer, det är klart, försämras på grund av det är klart att olika reaktioner kommer i kroppen. Vissa organ kan rensas, vissa organ förbättras, men i alla fall man ser att magnesium passar dig bra. Passar bra. Sen ska jag se nu. Sen vi kan göra till exempel korrektur. Korrektur med hjälp av den apparaten. Och jag kan välja, det här står korrektion, väljer jag. Och sen jag väljer hur många minuter vi kan säga. Vi kan ta kanske, för att inte ta mycket tid, 4 minuter. 4 minuter och efter 2 minuter, vi kan se vad händer efter 2 minuter. Men man kan ta behandling till exempel 20 minuter. Och sen det blir steg varje 5 minuter, vi kan titta här, vad har hänt i kroppen. När vi jobbar med akvaton eller när vi jobbar med någonting annan apparat. Så vi kan kontrollera på grund av magsäcken visar det hos dig där. Ja? Så för att förbättra magsäcken funktion så vi kan använda, men du kan samtidigt hålla mot magsäcken. Tack, så bra. Och det är bara 4 minuter. Men i alla fall. Så nu apparat kontrollerar hur bra terapier. Men det är klart att man kan använda olika andra terapier. Man kan till exempel använda массаж eller зум-терапи, eller спелен ну, вика терапия сам хелс, man kan kontrollera hur fungera, hur vad har hänt i kroppen under den tiden. Men på grund av det magsäcken så är det intressant att titta på magsäcken, vad händer då. Så 4 minuter, men efter 2 minuter visas olika organ efter 2 minuter. Så vi får se. Precis, 2 minuter gick. Nu den visar.
sen fortsätter det vidare. Jag har tagit bara 4 minuter, men man brukar ta mer. Och det kommer, titta. Då kommer nu, kommer fram kidney. Sen kommer det, stomak, sfinkter, inte, ska jag se. Men vet ni att det är så där att när någon organ har problem, så det betyder inte att det är precis den. Den kan bero på till exempel problem med lever kan bli på grund av problem med njuren. Så allt är kopplat ihop i kroppen. Så en organ kan påverka på andra och sen det är inte tillfälligt, det finns i kinesisk medicin, det finns en sån cirkel där hur kopplat ihop olika organ. Och då, när vi gör behandling just nu, ja, så kan vi påverka bra på magsäcken till exempel. Men istället kommer njuren som precis hos dig, eller någon annan organ, så dyker upp på grund av vi på något sätt avslöjar det som står bakom det. Så det är också fascinerande med den programmen, att vi kan efter flera behandlingar, vi kan komma lite djupare och kan hitta närmare, kan man säga, orsaken. Orsaken till problemet. Så nu är det visas också hur många minuter går. Och så efter 4 minuter ska visa slutresultat. Och då vi kan se hur har blivit med din magsäck i alla fall. Om du ser vad det var för mat i morgon. I hur många länder finns det här apparaten? Det finns faktiskt leverantörer som bakom. De är inte så, kan man säga, de kommersiellt inriktade. Det är precis som Aquaton. Precis såna. Så därför de marknadsföring går av sig själv. Så jag vet att det är många som Amerika köpte den apparaten. Amerika. Det finns i Europa också, men en väldigt, väldigt enkelt variant av det här. Kan man ju bara ge det enkelt. Det är störst i Ryssland. Ja, ja. Störst i Ryssland, ja. Mm. Inte i Italien? Nej. Nej. Okej, men som sagt, vi har avslutat det här, okej. Vi får se nu, vi kommer nu fram till, vi kunde också samtidigt göra kolorterapi, till exempel. Så människor sitter och då pågår, ska vi se. Det är som vi gjorde med det, kommer du ihåg? Så människor sitter på behandling samtidigt, tittar det också, kan man säga, färgterapi och musik. Det är bara som en tillägg. Okej, ska vi se. Men vi får se nu. Vi får se. Vi kommer till expert. Mm-hmm. Let's see.
Så då har blivit lite gul. Gul. Men i alla fall man säkert kommer lite ner. Man kan komma upp i programmet och kontrollera lite mer, men jag vill visa fler funktioner. Så därför att Сочетан. Man kan göra behandling enligt symptom, till exempel du har någon symptom som du vill, till exempel sover dåligt, ja? Till exempel. Och då vi väljer insomnia. Sover du bra? Ja, rätt bra. Vill du sova bättre? Ja. Men bara det är enkelt för att förstå. Sen jag skriver här insomnia. Bara så finns insomnia. Men egentligen vi vad heter det? Ska se. Och sen titta, vid insomnia finns många olika punkter som man kan behandla. Man väljer bara. Det som är, man ser olika kan man säga, problem som har med insomnia att göra. Titta. Och väljer den meridian som har kan man säga, med insomnia att göra. Och till exempel vi ska välja den. Ja, och den hjärtmeridian, sjunde punkt. Precis som du har. Som, och sen vi väljer. Ja, ja. Och sen titta. Sen det här finns titta, alla meridianer. Faktiskt de som är intresserade av akupunktur. Man kan se alla meridianer, hur de ser ut. Titta, låg meridian, så det går. Sen tunt, tjocktarm meridian. Sen den meridian, så man kan studera akupunktur med hjälp av den schema. Sen ja, alla meridian man kan se. Men som sagt, vi och sen man kan, fantom man kan vrida och sen titta åt olika håll. Så man kan, så egentligen de som jobbar med akupunktur, det är fantastisk apparat som man kan verkligen använda. Sen ska jag se. Då vi okej, jag ska tillbaka en gång till insomnia, ja. Så vi har tagit den punkt. Och den punkt visas på fantomen. Den punkten. Titta, så det blinkar här. Det som är blinkar, det är den punkten som apparat kan behandla. Men till exempel, nej, både och, både punkterna, höger och vänster. Och sen titta, jag vill göra, korrigera, ja, så jag gör korrektor. Och sen, titta, det skulle vara 4 minuter behandling. Jag skulle göra start, men kanske jag vill inte att, eller du har inte tid. Nu 4 minuter, det är ganska bra, så vi kan sätta på den punkten. Men det kan vara 40 minuter till exempel. Och så titta, man ansluter den grejen istället. Hit man, och sen man väljer compression, så jag gör jag väljer compression 1 minut bara. Och då jag kan överföra den frekvens som passar din punkt. Och sen titta, och då måste jag sätta här den som jag sa från bandet
ferromagnet. Ferromagnet. Och sen nu överföras information hit. Ja, inom en minut. Och så igen, ja precis, man ser det, ja precis, så. Och så komplett. Så sen jag kan ge till dig, du kan klistra de två, eller jag kan tejpa dig, så du går behandling och går. Så du, och det är ungefär 5-6 timmar. 5-6 timmar, sen kan man ta bort. Ibland visas flera punkter som man kan tejpa flera punkter. Ja. Och sen ska jag säga. Så då på det sättet vi kan välja symptombehandling. Symptom beror på huvudvärk eller problem med njuren, problem med magsäcken. Så det betyder att det finns många möjligheter att göra symptombehandling, göra genom akupunkturpunkterna, att göra behandling med den apparaten och kontrollera eller någon annan terapi. Och nu vi ska titta hur hos dig med, vad heter ska jag säga. Ja, sen titta, sen man kan se även hur påverkar på dessa teknogena frekvenser som finns här, som du sitter. Och nu jag ska titta, den expert visar hur det ska se ut dina organ om man räknar så de påverkar på det. Titta, så det betyder att i dessa påverkar det finns mycket frekvenser runt. Så det betyder att din adrenal cortex, vid njurarna, blir lite stressad, ser du? Och tittar. Ja. Epifis också blir påverkad. Epifis. Epifis, det. Som, ja, tack, som kan göra att du kan sova dåligt och så vidare. Ja. Till exempel om du vistas i den miljö. Men nu det är verkligen dåligt miljö på grund av en apparat, andra, tredje, så vidare. Så det är det som så. Därför visar det att så påverkas dina organ. Och så kan man också mäta hemma och säga. Hur påverkas du av miljö? Hur påverkas dina organ? Precis, melatonin direkt för att sova bra och så vidare. Ja. Ska vi se nu. Sen jag får se här. Och nu vi ska titta på parasiter. Så jag kallar det stresstest. Stress. På grund av parasiter gör stress i kroppen. Och då man kan du ge till mig. Och då finns en speciellt extra elektrod. Extra elektrod. Som anslutas till data. Så. Ska jag se nu. Nu måste ta fler, lite fler sådana. Sen om du kan. Nu är det tvärtom. Vi sätter tvärtom det vänster. Vi sätter det. Паразиты лидер нерлюда, как бы эти. Спасибо.
Där. Och sen vi sätter sen kan vi ge vänster. Den elektrod bara för parasiter. Skriver så där. Okay, so this is your stress colors test. Så titta, här vi väljer de som du skulle kolla kanske. Borrelia vill du kolla? Man kan på en gång titta 10. Och sen, men alla parasiter finns här, men... Bartonella också. Va? Barta? Bartonella. Där. Den, ja. Nej, nästa. Så vilka mer? Кандида, конечно. Скажите, да? Энтеровирус. ЭБВ. Знаете? ЭБВ. Эпстайн-Барр. Конде. Ден. Добро, вирус. Ага. Herpes, ja. Ja, herpes. Herpes, simplex. Det finns många olika herpes. Influensa kan... Vad kul det var. Vad kul det var. Ja. Vilka betyder det? Alla finns. Men man väljer man kan se tåget och sen nästa tio och så vidare. Men okej, vi ska inte ta mycket utan att vi ska starta nu. Just nu? Totalt, parasiter. Jag tror att det här någonting, kanske 60-70 någonting. Kanske mer. Jag har inte räknat faktiskt. Nu började kontrollera. Apparat börjar kontrollera allt som finns hos dig. Det sitter allt bra. Annars skulle, om det sitter inte bra, apparat skriker. Ja. Så vi får se. Så räkna efter en efter en. Я холес, но легенден титник. От прецез фреквенс диагностик мер, сон прецизион, мер, экзакт фреквенс диагностик. Och sen apparat mäter även dessa parasiter i olika faser. Mm.
Jag frågade faktiskt hos tillverkare varför det så många som kommer. Men det finns olika faser. De kan sova, de kan bli aktiva, de kan kanske spela någonting, golf. Man vet inte. Ja. Ja. Så, test finish. Och sen titta, Så titta, Bartonella, titta, det här är tvärtom. Man tänker sig att röda det är inte bra, ja. Men precis, titta, det står här att högsta risk, och det till exempel om det finns som grön färg, ja, så det är 80-90% att det finns parasit. Nästa, som du har en faktiskt, Bartonella, du har, så det är 65-80% finns risk att du har det. Det är stor risk. Men alla andra, titta, i olika faser, Borrelia, nej, du har inte, eller små, små risker, ser du, det är små risker. Och allt annat som jag har valt, det är små, nej, titta, det är, Epstein-Barr virus, du har i någon fasen. Mm-hmm. Jag vet inte, men vi kan göra behandling då på dig. Vi kan inte släppa det. Åh, bra, det är bara 4 minuter. Jättebra, annars du vet, när var kvinna hos mig, så vi fick många parasiter fram. Och då Ivona var vittnen. Ivona? Hon var vittnen. Och det står 1,5 timme skulle behandlas. Så det, hon ska sitta där och säga, du vet, vi ska göra sådär att du sitter 40 minuter, sen kommer du gratis efter 2 dagar och vi fortsätter behandling bara. Det är mycket tid. Så hon kommer och vi gjorde behandling 40 minuter. Hon kommer nästa gång. Alla är borta. Så räckte bara 40 minuter. Även apparaten sagt att 1,5 timme behövs för alla. Ja, vi får se. 4 minuter hos dig bara. Quick fix. Ja. Så varför vill säga... Du talar inte om var någonstans. Va? Du sa att du talar om vilket stadium. Vilket stadium? Ja, men då är det svårt att definiera just nu. Ja, jag kan kolla upp det här. Jag kan kolla upp till exempel vilken nivå i vilken stadium de finns just nu. Vilken nivå. Men det är roligt, jag tror, att med sån enkel metod kan man i alla fall eliminera eller ta bort, men hjälpa kroppen helt enkelt att stärka immunförsvar. Men hur länge håller de sig borta sen? Kommer de tillbaka? Nej, till exempel för dig, om det skulle vara för dig, på grund av att du verkligen använder alla våra metoder, du stärker kroppen alltid. Om det skulle finnas någon parasit så kan ta bort apparat, men på grund av att du jobbar, du förbättrar cellerna, du hela tiden hjälper kroppen, så kommer det inte. Du förbättrar miljö hela tiden med hjälp av akvaton. Men någon annan person som kommer från gatan till exempel, vi kan ta bort parasiter, sen han kommer, eller hon kommer kanske om en månad, då blir det igen på grund av inte många personer som sköter sin hälsa för att stärka, förbättra miljö, cellernas membran och så vidare. Så allt som vi gör, och alla mina kunder, alla våra kunder, det är inte skoj. Det här är riktig behandling som kan verkligen kan förebygga problem. Men du själv, du har konkret bevis för det. Ja, eller hur? Jo, nej, men jag tror på det. Jag tror inte det är en skoj eller sådär.
Jag bara undrar liksom om de blir borta för alltid eller I dag vi kan inte garantera någonting på grund av vi i dag vi befinner oss i sån miljö vi har som jag sa kroppen dynamisk system den i dag kan bli bra i morgon stark stress plus andra påfrestningar kan leda till problemet och det är varför till exempel kommer såna allvarliga problem som cancer det är bara när kan man säga kommer någon kombination av flera påfrestningar. Först och främst det är psykisk påfrestning, sen plus äter cancerogener, plus vistas i någon miljö som passar inte och så vidare och så vidare. Och så samlas flera påfrestningar och då plötsligt hopp kommer cancer eller någon allvarligt problem. Det är ungefär så. Och därför det som är bra med den apparaten att vi kan i förväg se vilka organ som är hela tiden svåra. Till exempel, jag vill säga, den apparat passar inte bara terapeuter utan bara för sin egen bruk hemma. På grund av att du kan kontrollera hälsa hela tiden. Och sen titta, om preppas hela tiden hypofys dåligt, så det betyder att man måste göra åtgärder. Men kan vara hypofys dåligt idag, men imorgon blir bättre på grund av att förändras situation, förändras ja, stämning hemma och allting. Ska vi se då. Bartonella kommer ju från fästing. Och det, man kan aldrig garantera att en människa aldrig får en fästing om det är livet. Det går inte på den gränsen. Okej, så vi kan titta. Vi kan komma ut just nu och vi kan, vi ska titta nu. Vi ska göra på nytt, men vi ska se, titta, de två. Vi får se vad har hänt med de två. Och det var Bartonella, ja. Den. Ah, den. Ah, vi måste ta bort de andra. Vi lämnar bara de som vi behandlade. Jag ska lämna den. Så ta bort det här. Ta bort. Okej, men det är de som vi ska titta. Vad har hänt? De två. Aha. Ja, de säger att den redan testas. Så. De sa att det var redan. De sa att det var korrigerat, inte att det var testat. Det stod corrected. Ja, men vi har redan korrigerat, ja. Vi korrigerar. Nu vill vi testa. Retest. Ja, och den säger att kanske vi måste komma ut först. Jag tror så där. Vi måste komma ut. På grund av redan testet. Ja. Och sen igen, vi kan, det är precis den. Och sen... Ja. Ja. Aha, just det. Nej, vad fan säger du? Så det betyder precis man måste vänta. Kanske det kanske det tog tid lite, den vill inte direkt visa på grund av det är också ett process. Du kan inte försvinna på en gång. Och det som vi gjorde med den kvinnan, hon kommer bara om två dagar. Men du kan komma, gratis. Imorgon eller när du vill, imorgon kan komma, jag ska titta, det är intressant.
för mig intressant också. Okej? Okay? Kom bara, jag är här imorgon. Ja, okej. Okay. Ska vi se nu. Men som sagt, det finns många andra funktioner man kan titta från, vad heter det, med meridianer och så vidare. Jag ska, det är inte obligatoriskt att kontrollera allting, utan att specialister till exempel, de som jobbar med akupunktur, och de är intressanta att titta yang och yin, hur förändras och så vidare. Så det, jag vill inte ta upp just nu det här. Och men i alla fall så vi så den också tittar och tittar, vi kan, och det är det som är normal harmoni, ja? Status, det är det som för dig, men du har den ganska inte så mycket avvikelse, utan att till exempel den splin meridian lite kommer fram, det byggs på köttet meridian, så den är lite sticker ut, och sen hjärt meridian lite så där. Men annars också, vet jag, annars är ganska bra. Så jag skulle säga att andra ser ut. Så det är verkligen. Ja. Så det är bra, men du är också vår kund. Så. Jag är glad. Okej. Men som sagt, det finns olika, många, det finns även telemedicin, som till exempel människan köper apparat och själv vet inte hur kan man till exempel bedöma status, så kan man skicka dit och de skickar svår, så kan man göra även så. Och men okej, okay. Jag absolut nu absoluta rekord, så det är med mycket information, bara bara kan lite sammanfatta lite vad kan man göra med apparater, så kan man kolla hur påverkar på det olika preparater, kosttillskott. Ja, kan man kolla hur påverkar olika behandlingar, titta hur det går behandling, kan man se olika parasiter, kan man välja behandling på symptomen, symptombehandling, så välja vilken symptom också göra, kan man överföra information till den grejen och sen jobba hemma. Jo, man kan även hålla, ladda vatten också med frekvenserna. Man sätter vatten precis på samma. Och de brukar säga sådär, man lägger flera magneter och sen plus vatten. Och sen överföras information till vatten och flera magneter. Så man kan dricka vatten också. Så det är ganska stora möjligheter. Det är precis först och främst man kan kontrollera allting, man kan kontrollera behandlingar, kontrollera kosttillskott, kontrollera allt som du gör med din hälsa och titta hur det går. Sen de som är terapeut, jag tycker att det här är jättebra behandling för terapeuter. Jag menar att ta emot patienter på grund av du kan inte bara kontrollera deras hälsa, men du kan göra behandling samtidigt och även ge till dem hem olika grejerna som man kan se ladda med frekvenser. Så på tanke att den är billigt apparat, så många terapeuter som kan använda för att verkligen kunna ta emot patienter. Om man jobbar som terapeut, så det är klart att man måste ha någon maskin för att kontrollera. Jag tycker att det här är ganska modern maskin och
väldigt pålitligt. Det jag kan verkligen garantera, väldigt pålitligt. Precis visa alla organ. Och om man har akut problem, så väldigt fort också kan bli öppna. Jag glömde säga att du kan ta, så titta, till exempel om du har ont i axeln. Om du har ont i axeln. Så du kan titta, du kan vad heter ta en och sen det finns speciella grejer som du kan använda det här och så klistra på axeln och sen behandling pågår. Eller du har ont i magen, samma sak, du kan direkt. Och den behandling, till exempel om våra behandlingar med apparater som Aquaton 3 med, de går lite djupare. De går lite djupare. Så ibland det tar tid innan man får effekt. Men det här går mycket fortare på grund av det är grovare frekvens. Det är grovare. Så därför att effekterna kan man känna på en gång. Så kan man ta bort ont i axeln till exempel på en gång. Det betyder inte att problemet är löst. Men i alla fall symptom kan man ta bort. Och sen i komplett med andra metoder. Jo, jag glömde säga att det finns jättebra här, Lisa. Det finns jättebra också möjlighet att skicka till ska ta bort det här. Att skicka till kunden